Det är någonting som händer när stora kändisar ska ge sig på internet. Eller så här, vad har Zlatan Ibrahimovic och Taylor Swift gemensamt? Jo, den här idén om att deras storhet är så stor så att de måste ha en egen app och måste så lite exklusivt äga sin egen kanal från början till slut. I Zlatans fall så kommer ni kanske ihåg appen Zlatan Unplugged som han gjorde tillsammans med det mycket märkliga företaget Mix. Och United Influencers var ju också inblandat i det här. Och man lanserade det här med buller och brak. Och Zlatan slutade i princip ge intervjuer till traditionella medier. Och slutade uppdatera Facebook och Instagram och Twitter och sånt. För att allting skulle gå via den appen som då var en speciell tjänst som man skulle prenumerera på allting Zlatan i och sådär. Och nu ska vi se här, det här la man ner, ska vi se, hösten 2013 kickade man igång det och sen så blev det mindre och mindre aktiviteter där och det blev mer och mer pinsamt och artikeln om nedstängningen är från februari 2017. Då fimpade Zlatan det. Och nu då så kickar Taylor Swift igång någonting som heter The Swift Life. Som hon gör tillsammans med Glo Mobile som också är ett sånt här konstigt företag. Det är många konstiga företag här som hittar på. Och då är liksom poängen här att du ska tanka hem den här appen och du ska använda den för att bara följa Taylor Swift. Och hon ska väl förmodligen då så exklusivt också lyfta in en massa material där. Och det här är så trasigt tycker jag på så många sätt för att även en kändis, en stor stjärna, behöver ju naturligtvis komma ut i det sammanhanget där fansen redan finns. Det är lite grann som den här diskussionen om de digitala ekosystemen där alla företag som ger sig in i det här vill vara centrum i det här ekosystemet. Volvo vill äga din identitet för de tycker att hej, vi har ju din bilnyckel liksom, som någon slags nyckel så här. Medan Yale vill äga din identitet för att de tycker att ja, men vi är ju liksom dörren hem till dig. Liksom. Vi är ju det viktigaste du har. Och så vill banken äga din identitet för hej, pengar är ju centralt. Och så vill Apple äga din identitet och Google vill. Och så här, alla vill naturligtvis vara centrum i det här systemet och äga din identitet. Men det man behöver göra och jobba på det är att se till att man är oundgänglig och absolut nödvändig även om du är en kantspelare i det här ekosystemet. Så att det är klart att du kan ha en plan B som bygger på att Taylor Swift ska vara liksom alltings mittpunkt. Men du måste ju också se till att fundera på hur är jag relevant och hur får jag en relation till mina fans om jag nu inte är mittpunkten utan jag är en del i hela det här ekosystemet. Och det här är så lätt tror jag att man trillar fel i det här tankesättet för att du utgår ju från din egen lilla värld va. Och även om du heter Zlatan eller Taylor Swift eller är världens största låsföretag som jag tror Yale fortfarande är så är din värld ganska liten för du har ett inifrån perspektiv och du ser den ganska ofta baserat på hur saker och ting brukade vara. Men nu har vi ett större system. Och min uppmaning här är till alla professionella, alltså alldeles oavsett vad du gör för någonting, så måste du åtminstone ha en plan B som bygger på hur du blir oundviklig även som kantspelare. Och jag tror att Taylor Swift kommer upptäcka det också.